Nej men tjing tjong och välkomna till en ny video. Ja, här står jag med en flaska Refract i handen, ni vet min keramiska spray. Och ja, till skillnad från att bara visa hur fantastiskt allt är jämt och ständigt, så tänkte jag, vad fan, det är ju den här typen av produkt, alltså oavsett om det är min eller något annat märke, så är det ju här en sån här produkt som det är typ den enda vi säljer där man kan fucka upp. Så att ja, jag har lånat brorsans lilla Polo som han har som extra bil. Jag ska flippa på kameran för jag tvättade den med Purify S så den ser ju svinblank ut, men jag ska dra på lite lampor och sådär så får ni se, den är verkligen inte någon superskick alls liksom. Men jag tänkte i alla fall lite steg, vad fan gör man om någonting händer eller vad som fuckar upp. Så att jag tänkte göra halva sidan helt fel och sen ska jag göra halva sidan så som man ska göra liksom, så ni ser att produkten funkar. Men lite sådär, vet, lägga ut den, låta den torka in, vad händer, hur får man bort det och sådana där grejer. För att jag tycker det har varit, eller jag ser i alla fall inga direkt så här videos från, det kanske finns liksom, men hur man rättar till om man råkar göra något lite galet. Nu är det ju verkligen inte som så, det här är ju nya V2, den är ju sjukt mycket lättare, det är väldigt mycket mindre risk för det mesta, men det är som med allt. Råkar man inte torka av eller det står i solen och såna här grejer, då kan det torka in och bli lite flammigt och sånt där. Så att jag ska flippa på kameran. Så där då, där har vi min brors lilla Polo och ja, jag kemade ju den innan. Så den ser ju galet blank ut nu helt plötsligt. Det var den ju inte innan, utan jag har ju kört Dissolve Relieve Extract, alltså avfettningarna och flygrostlösare. Och sen har jag tvättat den med Purify S och ja, det är ju rätt bra knuff i Purify S'en så att den blir ju blank som satan. Så det är nästan lite svårt här då, men det är inte så mycket, ni ser ju här, den har ganska mycket. Det är inte jättenajsiga grejer liksom så. Men framförallt så är den svart och då är det mycket enklare att se det här då. Vi ska ju försöka simulera när det blir galet. Så att jag kommer att, det är framförallt i wet coat för att nu när det är liksom 99,99% har inga problem alls, men jag är helt medveten om, vi har fått några stycken som har hört av sig och då är det ofta så här, man har inte torkat av bilen, man har stått i solen, sådana grejer. Så att börja med nu, bara tänk till, fan inget alltså stå inte i solen och framförallt kom ihåg att huvan är ju alltid varma och då får man ju snabbare flashtid och allt så att sol och kyla, det ska liksom inte vara supervarmt där ni håller på. Eller stå mitt i solen, det är klart det kan vara varmt. Men just om huven är supervarm och ni står mitt i solen. Men annars så ska vi köra, jag tänkte vi kör som wet coat på den här sidan då. Och då ska vi liksom simulera att det blir galet. Och så gör vi wet coat på andra sidan när det blir så som man ska göra liksom. Så att vi lägger den här panelen ren. Och den här panelen lägger vi utspädd och så drar vi på det och sen så låter jag det bara dra. Så får vi se, jag får visa med iPhonen då hur länge jag orkar vänta. Men vi lägger på det så. På andra sidan, det kan vi nästan visa på en gång så som det är tänkt och så som 99,99% av er kommer uppleva hur produkten funkar. Men vi ska i alla fall låta den torka in. Sen tänkte jag lägga den ren här på frampanelen och låta den torka in och se vad som händer. Och sen får vi götta runt lite på huven också och se vad det blir. Och som sagt, fan vad blank den blev med Purify S då. Jag vet ju att den är bra, men jag räknade inte med att den skulle bli så här blank. Så att ja, jag börjar med att duscha ner bilen så att den blir blöt. Och sen så kör vi som sagt den här delen, kör vi ren. Den här delen kör vi utspädd. Och sen ska vi köra på andra sidan också så att vi visar hur det är när man gör som man ska göra liksom. Så där då tar vi och börjar med att bara blöta ner sidan på bilen. Så det blir som att den skulle vara nytvättad och schamponerad och sådär. Och precis innan ni ska spola av då. Så att då, som jag sa innan, då kör vi den panelen jag står och duschar på nu. Kör vi ren. Och den här panelen kör vi som wet coat. Eller, det är klart vi ska köra wet coat på båda, men ni hajar, den ska vara utspädd. Och sen så ska jag bara låta det här, så kommer vi låta det torka. Får vi se vad som händer. Så där då, och sen vit trigger, det är vad det är. Vi har lite svårt att få fram triggers just nu då. Så att vi kör det här området som ren. Så kör vi på ganska rikligt nu är det ingen feg takt det här, för nu jävlar ska vi se vad som händer när det här bara får dra in. Och sen ska jag bara gå och hämta med utspädd. Här har vi utspädd, ni vet ju. Det är bara att skaka. Den är ju inte blandbar egentligen med vatten rent teoretiskt, men det funkar fint. Så det är bara att skaka ordentligt innan. Så drar vi på den här. Då ser ni ju, det blir lite som så här mjölkig hinna typ. Och det blir den ju när man späder med vatten. Den blir nästan lite så här tvålik. Den är ju helt ny formula. Framförallt är det ju inga högfluorerande ämnen. Så att ja, nu låter vi det här. Vad fan, jag ska kolla vad klockan är här. Klockan är 13:39. Säger att den har legat på i 1 eller 2 minuter då. Så jag ska gå över på andra sidan, ska jag visa när man gör det
typ by the book liksom. Då gör vi samma visa här då. Så kör vi den som ren till att börja med här. Och nu är det så här, den ska liksom typ, är ni lite osäkra och sådana grejer, se till att lägg på den och sen så duschar ni av den rätt omgående. Så gör inte hela bilen, stå inte i solen. Vad fan, när man lägger, den är ju tänkt att läggas på torr bil. Det är då den är som bäst eller som torkstöd. Men vi låter den dra på där en stund. Som sagt, där ligger den som ren. Här kör vi den i utspädd form igen. Och nu kanske den får ligga på, säg att den ligger på max 1 minut. Och nu, jag fegar inte här nu, för nu ska vi verkligen visa vad man ska göra och inte göra. Sådär, utspädd, icke utspädd. Och då är det bara viktigt nu då att ni verkligen, för att den blir ju som den här bilen får man ta på utan att ni ser, det blir som lite så här gelish form och det är så den ska bli. Så att nu är det viktigt att ni verkligen spolar av den. Kör inte med trädgårdsslang och såna här grejer, det kommer inte bli speciellt bra. Vi ska försöka göra någon simulering av det på andra sidan. Så spolar ni bara metodiskt så att ni verkligen skjuter av allt. Ja, ni ser ju, det är ju hur simpelt som helst. Så att nu gäller det bara att torka det här. För att risken nu när ni duschar på överallt är ju att det ligger kvar, även om man ska vara jättenoggrann när man spolar av. Men risken är ju att det ligger kvar någon liten grej i någonting som sen följer med när det torkar ut. Och då kan det bli lite så här oljehinna. Ta bara en torkduk nu, torka rent det här så kommer det här bli awesome på den här sidan. Nu är klockan 13:44 och nu ska vi simulera typ solljus. Nu jävlar. Nu ska vi värma på den här så det verkligen sätter sig alltså. Och ja, här är ju sidan där vi bara, som ni såg, duschar på den rent. Den funkar skitbra ren och ni kommer ju få liksom ut högre prestanda och så ur den. Där är det ju avtorkat med som utspädd. Och sen så här med som ren. Så att ja. Very nice. Very nice. Jag tycker fan, det kanske inte är. Kanske lite mer pump i den sidan om man kört den ren. Det är svårt med lamporna och sånt där, lurar den lite också. Men här ser ni ju, no problemos. Den var borta inom 1 minut. Jonte står och värmer på för fullt här nu. För nu ska vi försöka få någonting att bli dåligt här då egentligen. Men liksom det viktiga är här nu bara, tänk på att torka rent bilen efter. Man måste se det här mer som ett regelrätt lackskydd än vad det är att bara spola av och sen dra iväg. Liksom. Det brukar kunna funka såklart, men nu gör vi det för att liksom få det så bra som möjligt och allting sånt. Men här ska vi få det så dåligt som möjligt som vi bara kan. Jag ska sätta igång med huven medan Jonte får sitta här och värma på en bra stund. Så där, här har vi huven då. Och nu tänkte jag, nu ska vi göra som man inte ska göra. Ni vet ju att man ska torka, eller duscha i en mikrofiberduk och sen torka ut det. Så jag kör halva, kör jag bara så här. Alldeles för mycket. Bara, ni ser, det är refrakt, ren. Och sen kör vi en liten slarvig, bara gegga ut det lite. Nu är det ju skitmycket här, så kör vi halva. Nu har vi så mycket så nu kan vi lägger ut över hela huven här, så torkar jag av det på ena sidan på en gång. Så där så tar jag en fluffduk och torkar halva sidan. Och så får halva sidan vara, ja ni ser ju, det är ju galna mängder alltså. Det här är ju typ halva bilen egentligen. Men ja, vi får se vad som händer helt enkelt. Den får ligga på en bra stund där. Jag är inte fram med pickan här fan också. Kör på halva huven. Ska vi simulera solen typ då? Så gott vi kan här. Biltemas värmepicka. Och så har vi en ny fresh fluffig luring här. Kolla här nu. Torkar vi halva. Fan, bra klipper den där värmepickan. Fan vad varmt det blir. Ja. Den är ju inte så svår att lägga torr i alla fall. Men nu det där, ni ser ju här hur det bara, det är svårt att få på bild här. Men nu har det ju verkligen, det är ju som en så här hinna vi ser i alla fall med ögonen. Se man kanske kan se lite, men det blir ju jävligt blankt ändå.
Men vi ska se vad klockan är då. För nu är det ju tid på allting här. Vad har den legat på då? Liten stund. Nu är klockan 13:50. Ja. Vi låter det sitta 5-10 minuter till då. Får vi se om vi kan få bort det här. Som sagt, jävla svårt att se på kameran. Men det är som en tunn hinna över här nu. På den här sidan är det ju mucho nice. Ja, den flashade ju nästan av sig själv här. Det var nästan svårt. Det ser ju bara reporna, men man ser som lätta små streck som går ner. Så att, som jag sa, klockan var 13:49-48 kanske när vi applicerade den. Så får den får ligga på där en bra stund. Här är ju spektaklet kvar då, som vi har bombat på med värmepicka och hela konkarongen här då. Och här ser ni, här börjar torka in på skarpen. Så här kan man ju få om man inte spolar av bilen och du vet det rinner ner från en liten list eller såna här grejer. Och när ni torkar bilen, se till att använda schysst torkduk. Sämskinn är liksom, det är den gamla skolan. Det är ingenting man skiter dem. Jag tycker inte de är bra. Kör en vanlig mikrofiberduk eller någon form av torkduk. Så att ja, nu ska vi se, klockan är 13:52. Ska vi ge det 8 minuter till då? Det är ju ändå så här skäligt. Fan, mer än så, då vet jag inte vad man ska göra. Och sen är det ju samma visa typ med overspray. Nu kommer det säkert ligga massa på taket här, men vi låter det vara. Får vi se om det blir någonting. Men hur som, där på den sidan där vi har gjort det rätt. Pure awesomeness. Och huven som är gjord rätt. Tada! Hur jävla bra som helst. Den där kan bli lite småspännande. Fan, man ser skitsvårt på film, men för så ser ni lite i lampan där. Typ någonting. Alltså det är som en så här jäkligt sliskig hinna som ligger på. Men jag återkommer när klockan är hel. Vi fortsätter med pickan på här nu. Nu ska vi försöka. Det kanske slutar med att vi får polera hela bilen. Jag vet inte. Men mycket tuffare än så här kan man fan inte simulera om någonting skulle typ torka in eller någonting sånt. Vi ser det ju, bara glöder om hela grejen. Och sen den här sidan den är ju fortfarande så gelish-aktig, så den ska jag också försöka få torka till ordentligt här. Då blir det väl sammantaget då. Och när började vi? Så är det typ 20 minuter som det ligger på. Vi har kört med värmepicka, svart bil. Kan inte bli så mycket tuffare förutsättningar tycker jag i alla fall. Nu börjar man se, de här börjar sätta sig lite, alltså de här tråkiga, ni ser ju så här ränder där har runnit ner. Självklart ska vi spola av det, så börjar vi med det och se vad som händer. Och försöka komma på hur fan vi ska göra så att det blir galet. Men det här är ju också en kul video att se för er rent så här hur stresstestmässigt. Vi har ju gjort det här flera gånger innan och allt det här går att lösa utan problem. Alltså. Det är inga konstigheter. Och återigen, vi har sålt över 10 000 flaskor och jag har skrivit upp, jag tror att vi har 16 eller 17 stycken nu som har hört av sig och fått kanske någonting åt det här hållet, men de har ofta kört typ trädgårdsslang, stått i solen, man har glömt att torka bilen, sådana grejer, så att det är ju ett minimalt problem, men det är väl fan lika kul att se här nu. Jag vill ju själv också se hur fan vi kan få det så dåligt vi bara kan, för att produkten är ju svinnice, så det här ska inte vara något konstigheter alls. Här ser ni, nu har det torkat in på skarpen här alltså. Det här kan nog bli jävligt spännande. Jag har svårt att tro att det här bara flyger av när vi spolar sen med vatten alltså. Men vi får se, och sen så har vi ju huven kvar också. Får vi se hur det blir. Men jag sätter mig och värmer på här lite, så får Kevin snabbspola det här då. Så där då har vi suttit och kört med värmepickarna. Jag ska nog fortsätta en stund. Ser ni här? Nu är klockan 14:05. Och på den här bakdörren där är helt rent. Här börjar det ju, ser ni, nu börjar det ju torka på ordentligt här. Och jag har faktiskt bara testtorkat en liten panel här. Så jag ska faktiskt hämta mikrofiberduken, så kommer ni. Nu har det väl, vad börjar vi bli då? 25 minuter någonting, nästan en halvtimme. Fan om vi inte bara ska köra ännu längre då, verkligen. Det börjar ju nästan bli, jag vet inte hur man ska göra det. Gör det ännu mer liksom. Och den där sidan är ju, vi kör på. Jag har stått och värmt på den också. Men vi värmer på här. Ska jag bara ta min lilla torkduk. Så, då ser ni ju här. Kolla, då är det ju, man ser ju hur det börjar torka in massa tråkiga grejer. Och nu är ju tanken egentligen att man ska spola av det här. Men det ska vi göra också. Men kolla här nu bara när jag drar superförsiktigt med
torkduken. Tada! Kolla. Som nytt. En halvtimme in. Det är väl fan ändå ganska... Det måste jag ju nog säga själv. Ganska bulletproof alltså. Och ja, men... videon går ju ut på att vi ska ha någonting som går åt helsike. Jag tror ju mest på huven alltså. Vi får se. Här är jävla svårt att se på filmen faktiskt. Men i verkligheten så ser man verkligen hur den har också bombat på med. Och ja, vi låter det dra en 10 minuter till då. Sen spolar jag av det här så får vi se hur det blir. Troligtvis så kommer det inte bli så nice när man spolar av. Då kan det nog fan med kanske se ut så här. Vi får se. Självklart har vi stresstestat produkterna ordentligt. Men ja, det är liksom, den är ju så jävla enkel det bara går att få den alltså. Men vi kämpar på. Sådär, 14:13. Nu orkar jag inte vänta längre. Så att nu, jag tror att den kommer bli rätt knivig och spola av om jag ska vara helt ärlig alltså. Men vi får väl se. Och då är det som jag har tjatat om innan. Skit i att lägga den som wetcoat om ni bara har tillgång till en trädgårdsslang. Det kommer inte bli bra i och med att det blir som en sån här fet hinna. Fan, den här har ju börjat torka in riktigt fint nu. Så nu är det riktigt flammigt och härligt här. Och kör med en högtryck, skippa och kör med en vanlig trädgårdsslang. Och sen är det viktigt att ni bara torkar bilen efter. Men vi får se här vad som händer, jag har ingen aning. Så kör vi nästa panel på en gång, den som vi körde som med utspädd. Ja, men fan, now we're talking. Nu är det fan som är lite kast här alltså. Jag ska gå och hämta lampan, ska vi se om vi kan simulera. Ser ni här? Det blir som en liten... Den har liksom börjat betta fast i lacken. Nu har jag legat på en halvtimme. Det är fortfarande som man kan röra den och allting sånt. Men nu börjar det bli... Här har ni legat på alldeles för länge. Men jag vågar nästan lova att jag ska hämta lampan först. Vi kan se om vi kan se det lite bättre. Sådär. Aj, nu här ser det inte så lajbanslåda ut. Här är det lite flammigt faktiskt. Det är det. Och jag måste nog nästan säga att... Nej, det är fan med lika flammigt på den här sidan också. Kul! Nu blev det ju som vi hade hoppats i alla fall. Så vi kan visa när man gör det helt bedrövligt. Kolla här. Ser ni? Oj, här är det flam överallt. Men vi får väl se då. Ska vi börja med... Vi börjar med att ta en torkduk. Så tar vi den här bakre panelen så ser vi vad som händer. Då börjar vi här på med torkduken. Man känner att det är lite strävare faktiskt. Man hör till och med hur det är lite strävare. Men alltså, kom igen nu. Har ni låtit den ligga på en halvtimme med värmepicka, sol och allting. Men alltså ni ser ju. Fan, det är ju inga problem att få av den här. Det blir ju crystal clear. Men absolut, jag håller med. Den blir lite trögare av. Det ska vi inte säga någonting om. Men... Vad fasen, kolla här killar och tjejer. Hur jävla enkelt som helst. Min vanliga torkduk här är ju kanske typ som ett sämskinn. Ja, det här är väl inte det optimalus för den. Ser ni här, kolla. Ingrott och jävligt. På med lite torkduk. Super crisp. Jaha. Bakdörren ren, drygt, ja men det här är ju nästan 40 minuter var någonting. Den var inte så rolig att spola av, blev ganska dåligt. Och det här påvisar ju också lite att stå inte i solen när ni kör wetcoat. Men återigen, med lite fukt i duk och allting sånt så är den ju hur simpel som helst att torka av. Jag tror ju att den här kommer nog bli den minst roliga sidan. Vi får väl se helt enkelt. Den är ju, ni ser här uppe, ser inte bra ut. Men karamba, det är inga problem. Det är bara att torka av det. Nej, men den här sidan kan vi ju komma överens om att absolut, ligger den för länge blir den skitjobbig att spola av. Tar ni bara sen med torkduk och torkar rent så är det inga konstigheter. Så liksom bränn inte iväg nu bara. Skit i, ni glömmer att spola av eller någonting sånt och sen bränner ni iväg. För att
ja, då blir det lite tråkigare. Men ja, vi håller på en timme liksom nästan. Så ja, jag tar och torkar av de här dörrarna. För det är väl inte så mycket mer att visa. Fan, ni har ju sett. Ni ser ju att det försvinner. Och sen kommer vi till den sista, the final boss på huven. För den tror jag kan bli lite småknivig. Vi får se. Jag tar och torkar av. Sådär. Jobbigast att torka av var nästan rutorna måste jag säga. Men ja, det var ju också bara torka med torkduken. Super nice, nu går vi på huven. Sådär, då är vi framme på final boss. Nu kom det lite vatten här när jag höll på att spola. Sen ska jag försöka få till en vinkel när man inte bara ser massa repor. Men fasen var nästan lättare att filma på mobilen det här. Men det är i alla fall som en hinna som ligger. Jag vet inte, det är svårt att se min lilla display. Har vi tur nu så ser ni. Ja, det är som en hinna upp och ner här. Så att jag tar bara fluffduken och torkar av och ser vad som händer. Eller om vi måste gå på det tunga gardet. Det här blev ju inget tungt gard alls. Det här var ju fan den lättaste panelen att torka av. Jaha. Då vet vi det i alla fall. Ligger refrakten på ren i nästan en timme så var den ju fan med lättare att torka av än vad den är efter 20-30 sekunder nästan. Ja, okej. Det här... Nej, då var fan final bossen dörrarna måste jag säga. Nästan så rutorna var jobbigast att torka av. Men... ja, inte ett flam, ingenting. Nästan en timme pålagd som ren. Oj, det här var det också lite vatten. Men ja, hur fasen ska vi göra nu då? Jag hade tänkt förstöra något. Dörrarna ser bra ut. Jag vänder på kameran så tar vi slutsnacket. Så får jag väl komma med några idéer och förslag om man nu mot förmodan skulle ha lyckats göra det ännu värre än vad vi har gjort. Så där då. Hur avslutar jag det här? Mitt försök till att fucka upp någonting som inte blev uppfuckat typ. Gjorde vi en liten fjäder eller en höna av en fjäder. Men hur som så är det som så att ni ser ju. Det är en fantastiskt enkel produkt att lägga. Och i ärlighetens namn, det här är inget, jag har faktiskt inte planerat att det skulle bli så här bra. Jag ville verkligen försöka få den att bli så dassig som det bara går. Alltså, vi har gjort det här ganska många gånger innan. Så att det behöver ni liksom, vi testar ju såklart alla produkterna innan vi släpper dem. Men det är lite som så att liksom alla olika förutsättningar och allting sånt. Men ta det här som ett generellt tips nu att liksom, oavsett vilken produkt ni ska använda, stå aldrig i solen eller direkt solljus eller liksom så. Låt inte saker och ting torka in, även om det nästan satt på en timme nu och ja, nemas problemas, vi körde i värmepick och allting sånt. Men, och sen så är liksom, hela grejen är verkligen så här, se till att ha en ren yta under, ni måste vara noggranna med att kema. Jag blir nästan så här upprörd när jag hör folk som, du vet, jag har inte använt avfettning på hela vintern. Okej, den bilen är nog inte så nice i lacken, även om ni kanske tror det. Extract ska användas vid varje tvätt. Punkt slut. Alltså, ni kommer att minimera risken för repor, få en renare yta, ni boostar på allt som ligger under och sådana grejer också. Alltså boosta på, det är klart ni kommer slita lite, men ni kommer få en mycket renare och fräschare yta. Så att se till att bara kema bilen ordentligt. Behöver ni så kör ni reliv, alltså flygrost. Och även dissolven, kallavfettning. Det som också är lite så snabbt pro-tip, ibland kan man ju få så här nederdelen av dörrarna. Ja, ni ser. Nederdelen av dörrarna i alla fall, så kan man ju få det så här avrinningen. Bara, fan vad då? Det blev jävligt varmt här när jag höll på, så sorry att jag är lite småsliskig här nu. Men tappar man lite avrinning och sånt, kör på lite kallavfettning. Typ en andra vända, så brukar oftast avrinningen komma tillbaka. Så att skyddet brukar ofta sitta kvar där liksom. Men ja, vi har ju dunkat på dörrarna. Jag visade hur man ska göra när man ska göra rätt. Jag visade hur man ska göra när det blir fel. Och som ni såg, den blev ju skitmärklig att spola av. Det blev ju ingen höjdare alls. Men så fort man gick på med en lite fuktig torkduk, försvinner på en gång. Skippa sämskinn och glöm inte att spola av bilen och torka den när ni har använt wetcoat. Spola den inte bara och bränn iväg, för då kan det bli såna här lite typ oljefilmsgrejer som för övrigt inte är så svåra att få bort. Men skulle ni märka det här kanske, du vet, typ 3 dagar senare eller sådär, använd stark extract eller Apex Plus. Apex Plus som ni upptäcker är ganska sådär inom ett dygn kanske. Annars extract. Blanda den 20, 25, 30% på. Svampa in om det behövs. Alltså svampa är ett uttryck. Använd svamp om ni vill. Ni kan ha mikrofiberduk eller whatever. Svampa in det, spola av, tvätta om bilen, så är det typ fine. Alltså det går inte att misslyckas med refrakten nästan. Nu har vi försökt. Det här är V2an, den är liksom enklare, snällare, allting. Den blir ju lite sådär gällish på grund av att vi har inga
högfluorerande ämnen i produkten. Och ja, i annat fall, det här blir bara en liten sån här rolig spontanare. Vi kanske skulle försöka med fler produkter, så skriv gärna och kommentera under om ni tycker att vi ska... För avfettningarna vet vi, där kommer det gå åt fanders alltså om man gör det. Vi kan väl prova på någon bil då, men det kommer vi behöva polera och sånt där. Så att avfettningar ska ni inte stå själva och hålla på och prova det här på och försöka att det ska bli någon rolig grej. Men övriga produkter ska inte vara några konstigheter. Men skippa att stå i solen och sen... Ja, vad fan, jag har inte så mycket mer att tillägga. Jag hoppas att ni tyckte det var kul, för det här blir en jävla flummig video. Försöker förstöra med sina egna produkter typ eller någonting. Så, ja. Det blir lite hopslafsat och lite stressat och allt sånt här. Men, för vi måste fortsätta packa paket. Men ja, ni fattar poängen. Det ska mycket till om ni ska lyckas fucka upp. Det enda det blir lite jobbigare på rutorna. Så där kan ni vara lite försiktiga då. Men då har ni vision och sånt ni ska köra istället. Så tills nästa gång så blir det tjing tjong.